Hej, nu är vi i Solna och vi står utanför Rymdstyrelsens lokaler för vi ska träffa Göran Boberg och lära oss mer om Envisat. Hej. Vad gör du på Rymdstyrelsen? Jag jobbar här med fjärranalys och den tekniken som innebär att läsa av miljötillståndet ifrån satellit. Och du var med när Envisat sändes upp för 10 år sedan. Hur var det? Det var jättespännande. Det var nästan bland det första jag gjorde faktiskt där på Rymdstyrelsen. Och många här hade jobbat mycket med detta mer än jag. Så att jag blev väldigt förvånad över att just jag skulle åka dit. Men så blev det för att de som kunde grejerna mer, de fick vara hemma och kommentera själva händelserna i media. Jag rapporterade visligen därifrån. Det var jättespännande för att det var ju en stor raket och en stor satellit som hade snickrats på väldigt länge. Så det var mycket förväntningar i luften på att den här skulle skickas upp och komma i drift. Ja, det var alltså 10 år sedan. Vad har Envisat betytt för vår kunskap om jordens klimat och miljö? Det har betytt att vi har lärt oss mer om hur klimatet påbildas och de olika faktorer som ligger bakom klimatförändringarna. Alltså det är ju väldigt komplicerade händelser egentligen som gör att klimatet bildas och förändras och många olika faktorer som samverkar och motverkar varandra. Och med tanke på de olika instrument som finns på den här jättestora satelliten så har man kunnat bättre få överblick över hur de här processerna går till. Så det är en av de stora fördelarna. Vilket är Envisats viktigaste bidrag? Det viktigaste bidraget är nog att satelliten har varit i drift så länge så att man kunde få så långa mätserier. Det är precis som med statistik kan man säga att ju längre man kan undersöka en sak desto viktigare blir resultatet. Och nu har man från 10 eller är det möjligen 11 instrument långa mätserier på olika faktorer som är sinsemellan då olika. Men de här tillsammans ger svar på väldigt viktiga frågor. Och nu har man ett långt tidsspann av sådana mätdata. Envisat har ju överlevt sig själv kan man säga. I och med att driftstiden har blivit längre, mycket längre än den beräknade när den skickades upp. Och jag minns ifrån uppsändningen då att bara en timme efter uppsändningen så kom programdirektören och berättade för alla delegaterna att nu får ni vara med och betala för extra lång drift för att vi har lyckats injektera satelliten så exakt i bana så att den kommer leva väldigt länge. Och han fick ju faktiskt rätt. Så redan en timme efter så frågade han efter mera pengar för att hålla den vid liv. Vad är Sveriges bidrag på Envisat? Sverige har rent industriellt då gått in med instrument kring radarfunktionen i satelliten. Vi har också genom RUAG, som de heter nu, Göteborg, byggt omborddatorn till satelliten också. Sen har vi också bidragit med markstationen uppe i Kiruna, i Salmijärvi, där Envisat data tas ner. Okej. Okay. Och hur har svenska forskare och dataanvändare fått användning för det materialet? Ja, till exempel då så har vi en kille som heter Ian Brown som på Stockholms universitet på naturgeografiska institutionen där som tittar på snö och is med hjälp av radarbilder ifrån Envisat. Och så han forskar på sådana fenomen och särskilt kring polerna och glaciärerna. Jag tror han är glaciolog den här forskaren. En annan forskare är Susanne Kratzer, också på Stockholms universitet, som tittar på vattenkvalitetsundersökningar och hur man gör atmosfärskorrektioner för att få rätt data om vattenkvalitet. Mm. Vi satt inte alls överspelade utan de data vi får in är väldigt viktiga. Samtidigt har man genom forskningssatelliten som den faktiskt är tänkt som tagit ett steg mot mer operationell verksamhet. Så man har använt det för mer än vad man ursprungligen tänkte kan man säga. Till exempel Sjöfartsverket använder Envisat data för isbrytartjänsten för att vägleda isbrytarna. Så det är ju en ren driftsfunktion som Envisat har fått där. Vad tror du kommer nu efter Envisat då? Överlag så har Europa världens mest avancerade jordobservationsprogram. Det är väldigt ambitiöst med en hel bukett av olika satelliter på gång. Det Envisat har lett till det är kanske mer operationalitet i
fjärranalysverksamheten. Och då tänker jag på GMES. Det står för global monitorering för miljö och säkerhet. Och det är en hel svit av satellit med olika uppdrag. Man kommer att undvika att lägga så många instrument på samma satellit i framtiden. Man kommer att dela på dem så att det blir friflygande. Men GMES är väl lite arvtagaren av Envisat. Och jag minns att precis innan den skulle skickas upp för 11 år sedan, eller 10, så klistrade man på en etikett på raketen där det stod GMES. Och med det så var liksom arvet redan bestämt. Cool. Ja. Och har du någon favoritbild från Envisat? Ja, jag har den på skärmen här. Kan du berätta lite kort om den bara? Ja, det är en vinterbild över Skandinavien och det är från ett instrument som heter MERIS och det är ett optiskt instrument som visar hur jorden faktiskt ser ut. Så man känner igen sig, det är ju det som gör att det blir intressant och det finns väldigt mycket vackra mönster på öknar, oceaner och skogar och så. Den här bilden visar ett vinterlandskap över Skandinavien, hur snötäcket ser ut och hur isläggningen är på havet och sjöarna. Och eftersom jag själv åker väldigt mycket skridskor och skidor så tycker jag att det här är intressant. Och luften är klar och bilden är distinkt. Det är en fantastiskt fin bild. Tack så jättemycket för att du ställde upp på den här intervjun. Varsågod. Tack.